Conco CrossFit. Och det här är inför torsdagens bod. Och då kommer det vara en del cleans, squat cleans. Och det vi ska fokusera på idag, det är rackpositionen. Att komma till den här positionen utan att vi vill förbättra det här. Och den här positionen handlar om flexion i axeln, lyfta axeln så och samtidigt ha utåt rotation. Så det är det vi ska träna på. Ett bra test ifall man behöver göra det här eller inte, det är att ta en pinne, ställa sig i rack position och ser ut så här, då behöver man göra den här moppen. Det ser ut så här i alla fall. Man har ett kvastskaft, har det rätt långt ner, står bredvid kvastskaftet. Börja med armbågen väldigt långt ner. Sen vrider på lite utåt rotation. Håller kvar utåt rotationen. Backar upp. Det känns som att det stramar en del. Kan man lägga på mer och mer friktion. Och så kan man testa igen med sitt kvastskaft. Känns som att tacken skillnad lite. Lycka till. Hej då.